Vill jag sätta den ner här? Eller vill jag sätta ner den här? Vilket, vad är det föredra att sätta ner den här? Eller sätta ner den här? Vill du ha den sätta ner den så nära som möjligt? Eller vill jag ge mig lite utrymme? Så när jag står här. Jag vill sätta ner min skisko så långt som möjligt. Här över. För jag vill falla, börja falla. Så vill jag komma i den här positionen, för i den här positionen har jag balans. Så det vi ska göra nu, vi ska släppa lite, vi ska bara åka. Här. Och så vill jag försöka hålla min balans. Falla tillbaks. Släpper bara. Passa på nu. De här rörelserna här. Att skridskorna hela tiden är raka. Hela tiden i längdriktningen. Så att jag inte vrider upp. Vrider jag här så vrider jag också överkroppen ut. Jag vill ha min överkropp och min höft rak. Så jag vill ha min skridsko hela tiden rak.